Ja, då är det dags för matchstart mellan Film och Knivsta. Sista gruppspelsmatchen och lagledarna hälsar på varandra och lagen byter sida. Planen lutar lite grann så att det kan ju vara en fördel att spela ut för om man vinner. Så där, matchen igång. Knivsta börjar med boll. Då får vi bollen inzoomad här direkt i bild. Vi kan väl följa en sekvens här i början. Ja, kamp. Kamp från början. Det roliga är ju att vi mötte ju Film för några timmar sedan i seriematch. Och då vann Film hemma på Ängvallen med 3-1. Vi får se ifall vi lyckas få revansch här i UNT-kuppen. Nu ska vi se. Ja, en fantastisk fin sekvens här de första minuterna på matchen. Knappt man vill stänga av här. Ja. Vi återkommer väl när matchen har gått ett tag får vi se. Men ja, solen har tittat fram efter en regnig dag, eller gråmulen regnig dag, och nu är vi tillbaka i vackert försommarväder. Katarina får till ett långt inkast och Lilja. Fortsätt så! Fortsätt trumma på! Jag håller med, Tobbe.